Jag är projektledare för Nordlyckan där vi planerar att bygga 16 stycken kedjehus i Trunninge som ligger strax norr om Varberg. Det finns tre olika hustyper. Ett enplanshus, sen finns det ett och ett halvplanshus och sen då det speciella i det här projektet, ett växahus som är i grunden 87 kvadratmeter och då är det oinredd vind. På plan 1 i växavillan så är det stort vardagsrum med kök med altandörr ut mot trädgården. Det finns även två sovrum och en tvätt med ytterdörr ut mot carporten, badrum och förråd. Fördelen med växavillan är att man kan anpassa den efter familjens storlek. Man kan inreda övervåningen själv om man vill, komma ner i pris. Eller så kan man lägga till olika steg, exempelvis som inrett klimatskal eller då ett helt färdigt hus.